Ja, ska vi köra igång kanske? Bra. Hej och välkomna allihopa. Jag heter Joakim och har Magnus Mörstam med mig här också. Superkul att ni har valt att spendera den här fredagseftermiddagen, i alla fall delar av den, med oss. Temat är då digitalisering i småföretag i ljuset av corona. Och tanken är att vi ska bjuda på lite olika exempel då som ger snabb effekt. För det är det som många har hamnat i, att man behöver ha snabb effekt i dessa tider. Vi ska också säga då att vi kommer att ha en liten frågestund och de frågorna tar vi efteråt. Så att då finns det möjlighet att skriva på chatten eller att räcka upp handen. Och då ska ni se att det finns möjlighet att räcka upp er hand på er panel om jag förstår det rätt. Jag ska också passa på att tacka Internetstiftelsen och GoToTen för att vi får möjlighet att göra det här. Och de tryckte verkligen på att vi behöver göra så mycket vi kan, alla och en var, för att försöka stötta företagen i de här tiderna vi befinner oss i. Så att vi är extra glada att kunna vara med också av den anledningen. Jag tänkte att vi kan göra som så att vi kör en liten incheckning. Och då skulle jag vilja att vi gör en incheckning via Mentimeter. Och då tänkte jag att vi tar oss till Mentimeter. Och så ska ni få svara på den första frågan, den är inte så komplicerad. Vad heter du? Tänkte vi skulle försöka få upp allas namn. Du kan skriva förnamn, får vi se. Kanske det är flera av samma sort. Så skicka in, öppna era webbläsare eller mobilen och öppna webbläsarna menti.com. Använd koden 93 98 66 och skicka in era namn. Länken till Centimeter då. Jag tror att det var en autokorrekt som dök upp där va. Så länken är menti.com, ser jag högst upp här, och använd koden 93 98 66. Det börjar ramla in lite olika namn. Vi har åtminstone två Jessicor, ser vi. Sen har vi Rickard och Jenny. Vi har ett par Jennys också. Två Lars med. Ja. Så. Vi får se om vi får med oss några andra. Vi kan vänta några sekunder till. Sådär ja. Bra, då går vi vidare till nästa fråga. Den är inte så komplicerad heller. Vad passar då bäst in på dina förväntningar på den här föreläsningen? Tre alternativ. Välj det som ligger närmast dina förväntningar. Rätt stora förväntningar faktiskt. Det här är riktigt viktigt och har inga förväntningar. Vi får se vad som händer. Och ingen, tack för det. Ingen tycker att det här blir öken. Ingen som har blivit hittvingad av chefen eller något liknande att spendera den här fredag eftermiddagen här med oss. Lysande. Då går vi vidare. Tack för det. Så jag är då alltså Joakim Jansson, jobbar på DigJourney. Vanligdags och är grundare där tillsammans med några andra. Har skrivit en bok som heter Att leda digital transformation som kanske några av er har läst. Definierar mig som entreprenör och ibland det svengelska ordet changemaker. Ibland kallar man till mig för aktivist. Och har tagit fram en metodik för att driva digitalisering och digital transformation. Och ni ser lite av de länder jag har verkat i och bott i och lite av de företag som jag engagerar mig i. Sen har vi då Magnus. Vill du säga några ord om dig också? Ja, tack. Magnus Mörstam heter jag och jag klassar mig som föreläsare, inspiratör och även rådgivare och projektledare. Jag har med mig lite loggor här också. Började min bana egentligen, eller har min grund i Chalmers som civilingenjör om datateknik, men sen har jag haft lite olika anställningar. Senaste anställningen var på RISE, men jag är ingen forskare dock.
utan jag drivs av att försöka göra demokratisera digitaliseringen eller göra den förståbar för så många som möjligt. Och jag gör det i ett eget företag som kallas Intelliger. Där är jag inne lite grann i olika projekt och sammanhang, bland annat Teknikföretagen och någonting som heter Produktion 2030, som är egentligen industrin, tillverkande industrins strategiska innovationsprogram. Och där är jag involverad i ett projekt som heter Digitala stambanan, som är ett större projekt för att utveckla det som sker mellan företag i leverantörskedjor och leverantörsnätverk och gör det med hjälp av digitalisering. Sen hjälper jag också Elmia Subcontractor med en satsning som kallas IoT Arena, eller kommer byta namn till Intech Arena, just för att skapa mötesplats för industrin och digitala företag. Och även varit involverad i Kickstart, som också ett projekt för att stötta industrins, eller man ska säga framförallt industriföretag och industrinära företag gällande digitalisering. Så, yeah. Och Kim. Ja, vi kommer ju göra det här tillsammans, du och jag, Magnus, och vi kommer ta lite olika delar. Vilka får ni själv se snart. Så en anledning till att vi är här idag är följande. DigJourney har också en vision som är att demokratisera transformation, och det menar vi egentligen att vi vill att så många som möjligt ska få möjlighet att faktiskt kunna ta del av möjligheterna med transformation och digitalisering. Vi tror att det är bra för samhället och för den värld vi lever i. Och vår roll i det är att försöka ge superkrafter då till changemakers eller förändringsledare, hur vi kallar dem. Oavsett om de är konsulter som hjälper andra verksamheter eller om de är interna förändringsledare som driver förändring inom organisationer. Här är lite om oss, lite innehåll. Vi jobbar mycket med föreläsningar, vi jobbar med rådgivning, vi har program, och en av våra certifierade konsulter är faktiskt Magnus. Du, Magnus, som är där. Vi har lite olika partners runt om oss som också använder våra ramverk och metoder och så vidare. NetHouse, Bybrick, Prera och Beta Digital. Och vi jobbar också mer och mer med digitala verktyg. Så att vi håller på att göra om oss rätt mycket själva och göra en egen transformation. Att försöka jobba mer via andra för att göra skillnad för fler snabbare. Det här tyckte vi också var relevant att ta upp i det här sammanhanget. Det är nämligen så att vi är en del av ett tillväxtverksprojekt som handlar om digitalisering i mikroföretag, det vill säga företag under 10 anställda. Det är 96% av alla företag i Sverige, över 1 miljon företag. Och det är då mikroföretag på landsbygderna. Så vi ska göra om då våra metoder, Digital Maturity Matrix, kunskapsbas, mognadstest och processen till just småföretagen på olika sätt. Så det är vi inne i just nu. Och jag kommer återkomma där till slutet om ni är intresserade av att kunna ta del av de här verktygen när de är klara och kanske också svara på en enkät. Det skulle hjälpa oss mycket. En annan anledning att vi är här idag, det är ju det här. Det är ju helt enkelt, ja, det ser ganska vackert ut på nära håll, men det är inte så vackert när man kollar på effekterna. Coronaviruset. Och det finns ju två sidor med det här, såklart. Å ena sidan så har vi för företagare krisen som det här kan då ge. Och det är kanske lätt att man fastnar i just krisen och att man ser att allt känns hopplöst. Men det vi vill göra med det här seminariet ändå är att fokusera på den andra sidan, det vill säga det mer hoppfulla. Alla de saker som sker där ute, alla de möjligheter som faktiskt det här ger, det vill vi lägga mer fokus på. Och vårt sätt att se på det här är att det egentligen finns två olika faser i det här skeendet. Du har den korta fasen, kort sikt. Och här handlar det väldigt mycket för många företag att agera snabbt för att kunna klara sig igenom den här krisen på ett så bra sätt som det bara går. Att faktiskt komma igenom på andra sidan med liksom livet i behåll och förhoppningsvis lagt grunden till något större och ännu bättre. Här har vi fokus idag. Det är det vi kommer att prata om framför allt. Och Magnus kommer ge oss en mängd exempel på vad företag har gjort. Den andra delen som är då viktig att lyfta, det är ju att i de här skedena när så mycket helt plötsligt stannar upp som det gör, vi får tid att reflektera kanske, helt plötsligt blir agendorna
tommare, vi får möjlighet att faktiskt börja tänka nya tankar som individer, människor, men också som företag och verksamheter. Låt oss försöka ta den möjligheten att fundera på hur skulle vi kunna nyttja den här längre sikten att faktiskt kunna bygga kanske en ännu bättre värld eller ännu bättre verksamhet och inte bara tänka att vi vill gå tillbaka till det som var tidigare, utan hur kan vi hamna i ett läge där vi inte går tillbaka till samma gamla ljusspår och business as usual. Där har vi nog en större möjlighet nu än vad vi någonsin har haft i modern tid. Ni som har följt oss känner säkert till att vi gillar surfmetaforer och har också den här boken då som jag visade här tidigare. På den här står det faktiskt också: du kan inte stoppa vågorna, men du kan lära dig surfa. Det är lite det som är vår syn på digitalisering och allt det som sker runt om oss. Att det kommer massa vågor som sköljer över oss, digitaliseringsvågor, förändringsvågor. Och de kan vi inte stoppa, utan det kommer fler och fler och de kommer starkare och starkare kraft. Det vi däremot kan göra är att lära oss att surfa på de här. Och vårt sätt att tänka här är att man behöver öva upp egentligen tre olika uppgifter som alla vågsurfare har där ute. Det första man måste göra är som följer. Man måste våga att kasta sig i vattnet. Vi brukar kalla det för att ta position. Ingen har någonsin lärt sig att digitalisera eller förändra en verksamhet eller att lära sig att surfa genom att kolla på YouTube-klipp eller gå på webbinarier, föreläsningar eller läsa böcker. Utan man lär sig det genom att man vågar och komma igång och man testar. Det andra man behöver göra när man ligger där i vattnet är att spana ut över horisonten och se vilka vågor man ska ge sig på då. Är det den här AI-vågen eller är det robotic man ska ge sig på, eller RPA, Robotic Process Automation, eller är det nätverksorganisation vi ska ge oss på, eller vad är det egentligen som vi bör ge oss på av alla de här vågorna som kommer in? Och de vågorna vi väl väljer behöver vi se till att göra det mesta av när de väl kommer. Och då behöver vi ha en verksamhet som faktiskt möjliggör för att ta de här vågorna och göra det mesta av dem. Så att man inte har massa oförmågor internt i organisationer. Det kan vara gamla IT-system eller en kultur som gör att man inte riktigt klarar av att ställa om. Eller incitamentssystem och sådär. Så det är liksom grunden. Så de här tre uppgifterna har då alla verksamheter i digitalisering. Först våga komma igång, sen kunna se vad är det vi faktiskt ska göra, vilka vågor ska vi ta, vilka ska vi släppa förbi och sen göra det mesta av de här vågorna. Ja, Magnus, vill du ta över stafettpinnen? Vi ser här om det funkar tekniken då. Ja, det gör jag gärna. Jag ska dra, eller vi ska försöka ge exempel här med olika företag som gjort bra saker nu i de här tiderna, men även sådana företag som har gjort saker tidigare och har nytta av det i de här coronatiderna. Och det här med att titta på vad andra har gjort, det tror jag är en väldigt, väldigt bra sak. För att när det gäller digitalisering så är det någonting som kan förena branscher. Alltså man kan titta på vad andra branscher har gjort och ta in de innovationerna i sin egen värld och se hur det skulle se till sig. Så det brukar man säga är den kortaste vägen till innovation, det är att titta på vad någon annan har gjort. Och när det är kopplat just till digitalisering så finns det såna, många sådana kopplingar. Men digitalisering då? Ja, jag skulle först prata om det begreppet, för det har vi ju stött och blött ganska mycket nu under en längre tid. Men det är ganska luddigt för många fortfarande. Och jag skulle vilja förenklingen att se det som att det är egentligen en verktygslåda med en massa nya kraftfulla förändringsverktyg. Förändringsverktyg eller verktyg som då kan förändra ens verksamhet, skapa mycket mer kundvärde och liknande, både internt och externt. Och det är just de här förändringsverktygen som vi ska kika lite grann på, för just i kristider behöver vi kunna ställa om, inte ställa in. Ett exempel på att ställa om, det är ju faktiskt detta, för i normala fall så kör GoToTen sina föreläsningar fysiskt. Men det här är rätt underrättat då andra tillfället som man ställer om och kör en digital variant istället. Så det är ett sätt. De företagsexempel som vi lyfter fram här nu kan jag säga representerar många andra. För att det finns väldigt gott om, skulle jag säga, goda exempel. Så de vi har valt ut är de vi tycker är bra. Men det finns många som sagt i samma härad. Och
En del i den här omställningen är ju att försöka hitta sina kunder när de inte längre är tillgängliga. Ett exempel är att en gymkedja i Storbritannien, det finns även sådana här svenska kedjor, men i Storbritannien då när man har haft isolering eller karantän så har man inte kunnat gå på gym. Och då har de på en väldigt kort tid här utvecklat, eller egentligen på en veckas tid utvecklat Frame Online, egentligen att man kan då träna instruktörslätt via nätet istället. Och ett sånt här projekt i normala fall tar kanske 3 månader, men då har de utvecklat olika tjänster och kunna då nå sina kunder via nätet istället. Det finns andra sådana exempel också på mindre företag eller mindre näringsidkare. Det kan vara musiker till exempel som ger konserter, sitter och spelar på olika ställen, fast digitalt knyter man samman det till en konsert. Så det finns ganska många möjligheter. Det jag tycker man kan tänka på, det är att man kan fundera också på, om vi pratar om en kundresa, ofta så pratar man om vad som sker innan och vad som sker under själva tjänstutbytet eller produktens livslängd och sen efter. Men för kundens resa kan man kan också tänka på vad som sker innan, på vägen till, under, på vägen hem, efter och sen inför nästa tillfälle. Och där ser vi många som har förenklat nu då, för att vi har tvingats ställa om. Vi har en rädd för att bli smittade och det har gjort att man till exempel då i en safari, en slags djurpark här i, nu sitter jag i Småland och jag avslöjar min dialekt säkert också, men i Småland finns det en liten safarirunda man kan åka. Där har de digitaliserat det så att man undviker att träffa personer och kan ändå ta del av vad de har att erbjuda med hjälp av olika betallösningar, lösningar för att då komma in i själva parken och sen också få information till sig längs vägen. Det finns som sagt väldigt många olika varianter. En som jag vill lyfta också, det är sopköket som då har egentligen en affärsmodell att ta vara på mat från matmarknader och göra restaurangmat av den maten. Alltså rädda råvaror som på väg att bli dåliga eller blir på väg att bli sämre. Och det gör man ju för att minska matsvinnet. Och i de här kristiderna så har man satt upp kris eller takeaway med krispris. Men också har man möjlighet som kund att köpa stödmåltider. Alltså köpa en måltid fast inte hämta ut den själv, utan då möjliggör man för någon i en svår, alltså en krisgrupp eller någon som har det svårt utsatt ekonomiskt att få den måltiden. Och dessutom så har man ordnat så att man kan få den hemkörd eller så hemskickad om man bor i rätt område runt Södermalm i Stockholm i varje fall. En annan som har tvingats ställa om, det är Forza Fotboll, som ni kanske känner igen några av er om ni är idrottsintresserade. Är man det och följer fotboll live-resultat så är det en ganska bra app, för då får man alla tänkbara live-resultat. Och deras affärsmodell, det bygger på att man är som kund och intresserad av de här live-resultaten, men också då får in reklamintäkter. Men i och med att i princip all idrott är stoppad i hela världen, så finns det inga resultat att ge, och de har tappat 99% av sina intäkter. Men på 2 veckors tid så har de utvecklat och ställt om sin affärsmodell till att hitta mer prenumerationstjänster, där man utvecklat egentligen under förutsättning att det ska vara en prenumeration, att det inte ska vara en beroende av att det spelas fotbollsmatcher, och det får inte heller ta 2 veckor längre tid att utveckla. Så de har kommit fram med både en nyhetstjänst, livestreamade fotbollsquiz och även utmaningar där fans från olika lag kan utmana varandra i frågesport. Vi har också ett exempel med fromageriet som i Stockholm helt plötsligt fick 5 ton ska jag säga, ost som de behövde bli av med. Vilket gjorde att de funderade om hur de kunde få ut en utkörning, alltså paketera i ostlådor. Men också har de skapat en slags ambulerande ostdisk som de kan köra runt och ställa runt på olika ställen. Och det här är ett exempel på hur man kan då ta vara på eller ställa om. Men jag skulle vilja att man också tänker till, eller som de här har gjort då, tänk till vilka tillgångar man har. I fallet Forza till exempel så har man ju miljontals användare. Det är en tillgång för dem. Men hur kan man då ta vara på den tillgången?
Det finns andra exempel, kanske inte digitalisera det här, men jag vill ändå lyfta upp det för man kan inspireras även av analoga exempel. Men här är en cykelhandlare som har en massa cyklar. De lånas ut då gratis till de som behöver nu köra ut, eller ha utkörning, eller precis har påbörjat med utkörning. Hotell till exempel, hotellkedjan Elite har ju kraftigt rasat antalet hotellnätter. Men däremot så finns det ett behov av att kanske hyra hotell under längre tid, så att därför har de etablerat ett koncept med long stay. Men också att man kan då hyra ett hotellrum över en dag istället, för att många som då tvingas jobba eller får inte vara på jobbet och jobba kan då hyra ett hotellrum för att jobba istället. Om man inte har möjlighet att sitta på ett bra sätt hemma. SAS och även till exempel Scania har ju då låtit personal jobba inom vården, eller SAS då utbildar personalen till vården, medan Scania har utbildat eller har skickat personal till Getinge för att tillverka respiratorer. En annan som har en plattform redan, det är företaget Karma som har en plattform för matsvinn och egentligen tar hand om matsvinn, eller reducera matsvinn ska jag säga, för att det, där kan man som restaurang anmälas vad man har för maträtter kvar, och då kan man som användare gå in där och köpa de här maträtterna till halva priset. Det man har öppnat upp för nu under kristiderna, det är att man inser ju att den här restaurangbranschen är ju restaurangbranschens överlevnad är också Karmas överlevnad i det här sammanhanget, så att de är väldigt måna om att restaurangerna ska överleva. Därför får restaurangerna idag nu utannonsera även till fullpris, men så har de också börjat med att med utkörning, hjälpa restauranger med utkörning, och även börjat med matboxar och att kunna ge dricks i appen direkt till restaurangen. Så betalning och allt som sköts i appen, så att man som användare behöver aldrig hantera pengar med en betalning i appen. Och den här matboxprenumerationen, den var det faktiskt 7000 som signerade bara på några timmar när den lanserades här nyligen. Plattformar är jätteintressant, och man behöver inte bygga en egen plattform som Karma, utan det finns en rad befintliga plattformar som kan vara intressant att nyttja. Där ser vi till exempel hur Instagram kan användas för företag att marknadsföra sig eller sälja saker. Och det sker i ett exempel är ju då hemmamarknad som egentligen öppnar upp en marknadsplats nu när man inte får samla mer än 50 personer på samma ställe, så kan man göra det digitalt istället för att få sälja sina prylar. Företaget Fortnox som utvecklar ekonomisystem har via LinkedIn börjat med en morgonsoffa där de diskuterar aktuella saker, och det här görs väldigt enkelt för att man behöver inte mer än en mobiltelefon. Nu har de kanske lite mer i och för sig, för de har också en extern mic som ni ser här på bilden kanske. Men de här tekniska sakerna, det kräver inte mycket, det kostar inte mycket för att kunna starta de här sakerna. Och med hjälp av LinkedIn som plattform så har de kunnat komma ut med den informationen. Ett annat exempel som utnyttjar en plattform, det är Kjell & Company som utnyttjade den svenska plattformen Bamboozer för att köra live-shopping. Och det är någonting som kommer komma, tror jag, ganska mycket till Sverige. Det har inte slagit igenom riktigt ännu, men det är på gång. Och i Kina, som då var lite steget före när det gäller corona, där kan man säga att live-shopping är väldigt stort. Det står för 9% av den totala e-handelsomsättningen. Och det innebär egentligen att man får gå in som användare vid specifika tillfällen och då livesänder dem från, eller någon säljare som livesänder och kanske recenserar olika produkter, eller som i det här fallet så handlar det om att dra sitt egna trådbundna nätverk och ge tips och idéer om det. Och då gör de också det väldigt lätt för kunden att köpa saker i den i appen. En annan stor trend som jag tycker är viktig att lyfta fram, det är ju den här medmänskligheten och viljan att tillsammans göra saker. Alltså ingen kan göra allt, men alla kan göra någonting. Och det finns också väldigt mycket goda exempel kopplat i och för sig till plattform i det här fallet. Här är ett företag, ett design, HL Design, som är duktiga på webb. Men de har byggt en sida, egentligen portal för restauranger som då kan gå in i den här portalen och
tala om vilket erbjudande man har, om man har, vad man har för menyer, vad man har för möjlighet att hämta mat eller också vad man har för möjlighet att köra hem mat. Det finns andra privata initiativ som inte kanske är kopplat till företag, eller i det här fallet är det kopplat till ett initiativ kopplat till, eller till Majblomman och försäljning av Majblomman som då fick ställas in på grund av corona. Men då var det en privatperson som startade en Facebookgrupp och på 4 dagar så lyckades den här personen samla in mer pengar att sälja. Man kunde sälja då eller köpa virtuella majblommor. Och på 4 dagar så fick den här personen in mer än en tredjedel av vad majblommeförsäljningen ger på ett helt år. Så det finns en stor vilja till att hjälpa till också. Det finns ju en mängd sådana här initiativ egentligen i sociala medier att hjälpa till, att samla grupper som vill hjälpa någon och möta dem som behöver hjälp. Så att det finns många sådana Facebook-initiativ. Jag vet från Älmhult, men det finns också många i Stockholm och övriga delar av Sverige. En annan sån här initiativ som jag vill slå ett slag för, det är Sverige snurrar. Och det är ett initiativ som startades för egentligen att motverka alla de här negativa nyheterna som vi får höra i de här kristiderna. Och istället sprida de positiva sakerna som sker, men dessutom också möjliggöra för företag att utbyta idéer, pitcha kanske sina idéer för att hitta nya kunder eller nya samarbeten. Men det är mycket för erfarenhetsutbyte också. Så de har också sådana Zoom-möten faktiskt för att ha sådana här utbyten. Sen kan ni fråga er vad det här är. Och jag kan ge en ledtråd först. Ni kan inte svara för ni är mutade allihopa. Men jag kan säga att det handlar inte om 9 oktober och Ingrids namnsdag. Utan det här står faktiskt för 9 av 10. Och det är så att forskningen visar att i 9 av 10 fall så finns redan den teknik som behövs för att täcka de behov som finns. Så att man behöver inte alltid jaga den senaste tekniken. Och det kan vara viktigt att komma ihåg. Men det som är intressant tycker jag, det är ju snabbt man kan utveckla ny teknik om man verkligen vill. Och då finns det här Hack the Crisis som var gick igenom här i Sverige faktiskt, pågick här i Sverige den 3-6 april. Och från det så fanns många bra förslag, men jag har valt ut 3 stycken som jag tror också blev pristagare. En av dem var som kallas Remote Gigs On, Platsbanken. Det är ett initiativ för att när det sen vänder, att man då kan ta vara på den kompetens som finns och matcha den med det behov som finns ute på arbetsmarknaden på ett bättre sätt än vad Platsbanken kan då. Corona-fri är en sån här app som redan finns i Kina till exempel, där man kan då identifiera sig som arbetsför eller man ska säga friskförklarad från corona och på så vis komma snabbare in i arbetslivet så att man kan pinpointa dem som kan jobba. Ytterligare ett matexempel här, det är break-even, eller det behöver inte vara matexempel faktiskt, för att det är ett verktyg som gör att näringsidkare kan gå in och tala om vad man har för fasta kostnader. Och sen talar man om också vad man säljer alltså enhetspris för det man säljer, om det nu är luncher till exempel, eller om det är klippningar eller vad det kan vara. Och så är systemet så att det räknar ut hur många enheter man behöver sälja för att komma till break-even. Och den informationen sen, den publiceras på olika ställen så att jag som konsument kan gå och välja och se att ja, men nu behöver jag äta lunch, då kan jag gå till den här lunchrestaurangen här för att här har de inte nått upp till break-even för dagen. Jag skulle avsluta med lite tips. Joakim kommer också komma med lite tips, men jag kommer avsluta med lite tips och några exempel till. Det jag brukar trycka på som jag tycker är viktigt, det är att man med de här digitala verktygen ska försöka hela tiden öka kundvärdet. Och då ska man, tycker jag, börja med det man redan gör. Alltså kan man effektivisera det på något sätt så tycker jag att det är viktigt. Och det finns olika exempel på det. Jag kommer komma med ett exempel alldeles strax. Som ett andra steg tycker jag är att försöka addera ett mervärde till det man redan gör. Alltså någon form av mervärde till kunden kan vara att man också gör det enklare att betala eller vad det nu är. Man säljer fortfarande det man gör, men man kanske förenklar betalningen eller kanske gör så att man inte hamnar med behöver träffa andra kunder eller personal i det här smittorisktillfällena.
En tredje del, det är att skapa en ny affärsmodell eller etablera en helt ny intäktsström. Och jag kan tycka, när man har tid på sig, som Joakim pratade om det här, den här andra fasen, som inte är inne nu riktigt, utan måste agera här och nu. Men när man i den andra fasen med lite mer tid på sig, så tycker jag att det är många företag som funderar kanske lite för mycket på steg 3 och skulle snarare må bra av att börja med steg 1 och 2, och så kommer steg 3 mer naturligt. Men jag ska ge ett exempel här på ett litet företag, 5 anställda, håller på med vattenskärning. Det är en slags bearbetningsteknik som inte är särskilt ny egentligen, men det är hur man kan skära i olika material med hjälp av vatten och sand. Och det här heter VSD, eller VSD, Visslanda vattenskärningsteknik. Och de, kan man säga, om man relaterar lite grann till det Joakim berättade innan, att ta position, så har de bestämt sig för att de ska kunna leverera eller ta de jobben som de andra, deras konkurrenter, ratar för att de är för små. De här enstycks- eller få seriejobben, de som kunderna inte riktigt kan hantera. Deras konkurrenter inte riktigt kan hantera. Det gör man genom att man har en väldigt effektiv intern process. Och det har man med digitalisering då gjort att man, tidigare hade man alla ordrar liknande i pappersformat, sorterade i pärmar. Och ägaren till den här företaget, han har speciella egenskaper. Bland annat har han en egenskap att han minns precis vilka jobb han har gjort till vilka kunder och vet precis var den här ritningen finns i vilken pärm. Men det är inte lätt för någon annan att ta över och ta hand om det. Så att därför så har det digitaliserats så att man kan ta vara på befintlig information väldigt effektivt. Han har också vågat göra ett par andra saker, och det är egentligen också att han har ju då sen valt rätt vågor. Han har valt vissa tekniska lösningar för att han ska kunna effektivisera de här sakerna. Och sen försöker han göra det mesta han kan nu av de här vågorna, för han vet ju att det här är någonting som konkurrenten också kommer fånga upp efterhand. För att det är en ganska så lukrativ nisch när man kan ta de här enstycksjobben och också leverera med väldigt kort leveranstid. För han har också byggt lager, vilket nästan är ett skällsord i vissa sammanhang när man pratar om lean och andra sådana begrepp. Och det har gjort nu att i coronatider så har han ju ett lager och kan leverera, till skillnad från många andra som står där och väntar på detaljer som kanske ska köpas från andra ställen. Jag ska avsluta med ett exempel, och det råkar också vara ett matexempel. Jag vet inte riktigt, men jag tror att det beror på att det är ganska lätt att relatera till mat. Så här är det så här att det finns ett företag, ett litet företag startat av en student i Linköping som kallas Automat. Och han startade det här företaget för att han ville på något sätt hjälpa och rädda landsbygden, där han såg att det fanns för lite servicebutiker. Så han har byggt en obemannad matbutik för landsbygden. Men det han har gjort här nu, det är att han har sett också att det här konceptet kan man lika gärna ha inne i städer där det är lite längre till, alltså i bostadsområden där det är lite längre till någon närbutik. För att han kan hålla nere, han har ett sortiment som är fullsortiment, köper sina varor från Axfood och kan hålla konkurrenskraftiga priser. Men behöver ingen personal, mer personal som plockar upp då. Har generösa öppettider så att han kan också då erbjuda öppettider till riskgrupper på ett annat sätt. Men det han har gjort i coronatiden här nu, det är att i Linköping så får gymnasieeleverna nu mera en värdecheck för att hämta ut hämtmat istället för skollunchen nu när skolan är stängd. Och då har han ett samarbete med restaurang som gör matlådor som han sen säljer i den här affären. Och med sitt digitala upplägg och sin struktur på sin affär så kan han ställa om sortiment väldigt snabbt och så möta olika behov som kommer. Och här är ni, ja, ser ni han på bild också. Men jag tror att Joakim har lite ytterligare exempel lite råd ska jag säga att gå vidare med. Intressant, Joakim? Ja, jag tänkte prata lite om hur man då kan lyckas med den här förändringen. Tack för alla exempel förresten, otroligt inspirerande. Vad var det, Hector Crisis, 7,500 personer och liknande som var med. Det var enormt många tusen som jobbade med det. Det jag skulle vilja
trycka på först då är hur lyckas man egentligen skapa sån här förändring? För det som sker i många företag och de som kanske har lite svårare att göra den här snabba omställningen nu, det är att man är så fokuserad på att göra det man gör varje dag lite bättre. Så man lyckas inte riktigt ha tid att tänka nytt. Man har inte kanske luften heller eller förmågorna som krävs för att ta lite större steg. Om vi kollar på den här bilden så ser ni till vänstra delen här, så när det står förvaltning, så är det här ett ganska klassiskt exempel där vi har en entreprenör som drar igång en verksamhet och sen så lyckas man här med den sträckade linjen, ja, men då lyckas man nå liksom break even och bevisa den här verksamheten och det funkar. Och så jobbar man på då. Och i en gammal värld, då hade man ju hur lång tid som helst på sig att försöka sen göra det här smartare och smartare och smartare. Och jobba med liksom förvaltning och varje dag lite bättre. Risken är när man sen går över i att försöka göra det man gör varje dag lite bättre, att man egentligen missar massa saker som sker. Det kommer massa nya vågor som man inte riktigt ser och så är man fast i sitt gamla tänk. Klassiska är ju till exempel, exempel kan ju vara Facit till exempel, där man sitter fast i att inte gå över till datorer utan man jobbar kvar i det gamla arbetssättet. Sen har du då innovationstänket. Det är att man inte då går från entreprenörskultur till förvaltande kultur, utan du behöver jobba med både entreprenörskulturen och förvaltande kulturen. Och det behöver man ju ha när det kommer massa nya förändringsvågor hela tiden. För då har vi kanske inte 20-30 år på oss att någonstans göra det mesta av den här vågen, för att de kommer tätare och de blir större och större och de sammanfaller och påverkar om oss i större utsträckning. Så då behöver vi öva upp den förmågan att faktiskt klara av att vara både entreprenöriella, innovativa och ta hand om dagens verksamhet, det mer förvaltande, samtidigt. Och det är ganska tufft, för det är ofta två olika personligheter. Det kan vara två helt olika kulturer och ledarskap också. Men de som lyckas att knäcka det är också de som snabbast klarar av att ställa om i en tid som den här till exempel. Ytterligare en del jag skulle vilja visa är den här bilden. Och då ser ni att det står digital omställning i mitten. Och jag skulle visa på fyra olika områden, så att oavsett om man vanligtvis jobbar med den här modellen för större verksamheter, men det fungerar också bra att ha med som någon form av liksom minnesbild eller att tänka på om ni ska förändra verksamheter, även om ni inte är en jätteverksamhet. Men även om man har 6-7 stycken så behöver man också faktiskt få med en viss struktur i den här förändringen. Den första delen handlar om planering och att identifiera den förändringen man behöver göra. Vad är det egentligen som vi behöver att förändra på? Hur ska det här gå till? Och då behöver vi ju någonstans landa i, men var befinner vi oss idag då? Och vart skulle vi vilja ta oss? Från det önskade läget, från dagens läge till det önskade läget. Och så behöver vi ha en plan däremellan. Det finns ju olika sätt på hur det kan se ut. Det vi gör är att man då mäter sin digitala mognad till exempel. Och så, sen så skissar man fram en digital destination. Och så kan man jobba mot den. Men någonstans kunna visualisera vart är det egentligen vi vill och vart befinner vi oss idag. För det räcker ju inte att veta vart man vill om man inte vet vart man befinner sig idag. Alla som har hållit på med orientering vet problemet om man inte vet vart man befinner sig idag. Man ska hitta en kontroll. Den andra delen handlar om att engagera människor, involvera människor och skapa vilja. Och hur gör man då det? Ja, det är superviktigt såklart att få till det även en liten organisation. Även om man är en liten organisation, 6-7 personer, man kanske har en vd som har allt i huvudet, så behöver man ju få med de här 6-7 personerna på den här resan. Man bör dels mobilisera kraft för förändring, och det gör man bland annat genom att besvara, ja, men varför finns vi till? Om man har ett tydligt svar på varför vår verksamhet existerar, och det har man ofta i entreprenöriella verksamheter, har ofta i offentlig sektor också. Men ibland glömmer man bort det här, varför vi finns till förutom att tjäna pengar. Men har man svar på det, då kan man ofta engagera människor kring det syftet eller den missionen. Varför ska ni då förändras? Kan man svara på varför vi ska göra den här förändringen och vart det ska ta oss, kan det också skapa kraft i organisationen. Sen på individnivå så visar ju forskningen, det finns något som heter self-determination theory, självbestämmande teorin skulle man kunna översätta det till, att
oavsett egentligen var i världen vi bor så finns det tre saker som ökar vår motivation. Den ena är, känner jag mig att jag tillhör någonting? Har jag liksom en tribe, en flock? Är jag med ett team? Känns det som att vi har ett högre syfte, någonting vi gemensamt tror på? Så ökar det min motivation. Om jag dessutom får en högre grad av självbestämmande eller autonomi, då ökar också min motivation. Och dessutom såklart min kompetens. Ju större förutsättningar jag har att kunna få ut mina kunskaper och färdigheter och så vidare, desto högre motivation har jag också. Och den här kompetensdelen för oss in på nästa del, det handlar ju om att då skapa ett lärande, att öka förmågorna så att vi inte fastnar i ett gammalt IT-system eller till och med avsaknad av IT-system när vi skulle börja göra den här resan. Många som inte har gjort digitalisering idag sliter ju med att de helt plötsligt behöver ta sin fysiska affär över en digital värld och det tar lång tid. De som redan har påbörjat den här resan har ju lättare att göra den här omställningen. Men vi behöver öka våra förmågor. Och det kan man då göra bland annat genom att på sikt försöka landa i den här lärande organisationen, i det livslånga lärandet där vi inser att ja, men lärande handlar ju mer om inte bara att man ska vara på en universitetsutbildning x antal år eller gå gymnasiet klart och lära sig någonting eller gå på kurs ett antal gånger, utan hur kan vi egentligen få in lärandet i vardagen så att vi lär oss hela tiden. Och en av de kunder jag jobbat med genom åren, det här var faktiskt Utbildningsradion, som ju då är journalister och har förmågan att hitta rätt ord. Då tyckte jag att de hittade en mening som jag har burit med mig allt sedan dess. Det här var 4-5 år sedan. Då var det en person som sa, ja, men vi behöver ta tid ifrån nutid för att få en framtid. Och jag tycker det är så sant. Kan man någonstans lösgöra sig från dagens verksamhet, faktiskt få in lite reflektionstid, lite tid till lärande, ja, men då kommer vi också hela tiden se till att hålla oss på tå. Vi kommer bättre förstå vår omvärld och förstå hur vi behöver anpassa oss, när vi ska anpassa oss. Och det sista är ju då att man inte bara hamnar i att planera eller engagera lärare. Vi behöver ju faktiskt också skapa värde och göra saker redan nu som gör skillnad för våra kunder och för våra målgrupper, intressentgrupper, och få saker att hända. Och här tycker jag ett bra tips kan vara att använda Lean Startup-metodik till exempel. Att man börjar att göra någonting, man kastar sig i vattnet, vi börjar bygga någonting. Sen så mäter vi, vad händer då när vi kastar oss i vattnet? Ja, men när vi körde i diket, eller det här gick ganska bra, men vi behöver nog kanske svänga om med 7 grader runt motsvarande. Då mäter vi och sen lär vi oss av det. Och så gör vi något lite nytt, så itererar vi på det. Vi mäter igen, vi lär oss något nytt och så blir vi bättre och bättre och bättre. Men vi behöver komma igång och göra saker. Ja, så att det är väl egentligen det som jag tror blir mina slutord. Att försöka skapa förändring genom att tänka på vilken förändring ska vi göra, identifiera den, planeringen. Engagera människorna oavsett hur stor organisation du har, så behöver du få med människor och skapa vilja. Se till att skapa ett lärande och öka dina förmågor i organisationen. Och glöm inte bort att göra saker också och göra saker som faktiskt skapar värde mot dem du är till för. Tack! Då tänker jag att vi skulle kunna gå över i lite frågor. Ja, vi hade en uppräckt hand ett tag tror jag. Per, jag vet inte om du hade en fråga. Men Per verkar in, eller kvar. Ni kan ställa frågor och räcka upp handen. Från Per? Nej. Eller skriva i chatten. Nu har vi en från Johan. Ska vi göra att vi unmutar Johan kanske lite lättare, eller hur funkar det? Går det göra? Eller kan du göra det själv? Talk permitted. Jo, du får prata nu Johan, tror jag. Jag lyckades bara trycka på fel knapp när jag skulle in i chatten, men jag kanske kom på någon fråga. Okej, falskt alarm. Ja. Vad jobbar du med Johan? Jobbar du med digital transformation eller har du någon annan uppgift? Jag vet inte riktigt. Jag känner mig osäker efter den här föreläsningen.
Det kanske är så att någon sitter på, för det finns ju väldigt många goda och bra exempel. Det behöver inte vara en fråga, det kanske är något annat exempel man vill dela med sig som man tycker är inspirerande. Eller så kanske ni sitter i någon verksamhet och funderar på hur skulle vi kunna göra. Jag kan också nämna Johan Forsberg som vi skämtar med, lite kollega till mig. Här har vi en. Hur kommer man igång? Kan man kontakta någon för att få hjälp? Det är från en anonym deltagare. Ja, det beror lite på vad du menar att komma igång, att få idéer och så vidare. Det finns ju ett antal, förutom den här videon, eller det här vi nu föreläsaren kommer att spelas in på video. Och sen kan vi också dela presentationen, skulle jag tro. Jag har inte frågat dig, Magnus, om det är okej med det. Jag antar att det är okej. Det är självklart okej. Vi kommer också, det finns på en sajt som heter digitaltransformation.net, finns det lite olika exempel man kan kika på. Det finns andra, Dags att digitalisera, där man kan också titta på lite olika delar, och man har, det finns något som heter Be Digital där man kan se. Annars så är det egentligen bara att ta kontakt med oss, ta kontakt med mig eller med Magnus. Jag finns på joakim@digjourney.com. joakim@digjourney.com, och Magnus, du finns på vilken adress? Ja, det är min mailadress till exempel, men den kan vi ju delge i slutet, så jag har inte lika kort mailadress nämligen. Jag vill inte bokstavera igenom den nu, men vi har fått lite frågor till i chatten faktiskt. Bland annat från Jessica som undrar vilket område vi tror mest på inför framtiden, AI eller etc. Mm. Och ja, vi kan väl testa att svara båda två, Joakim. Men jag kan börja lite grann. Jag tror att, givetvis är det beroende på var man tittar någonstans. För att det, tekniker, jag brukar ofta vända det till att titta på vad finns det för behov. Och sen komma till tekniken. Jag tror att AI har en stor potential att lösa många behov. Men jag tror också att det är viktigt att man tittar på var man befinner sig någonstans och vilka behov man har. Det kommer lite grann in på ytterligare en fråga, för att en småföretagare som vill då undra vad man kan börja med eller vad man kan göra som småföretagare för att utveckla sin digitalisering. Och kanske låter som ett politiskt svar, nästan undvikande, men jag tror att det är viktigt att titta på var man befinner sig, vad man gör för någonting idag, och förstå kanske också sin roll i ett större perspektiv. Jag brukar prata om ekosystem, alltså att man finns till att skapa värde. Och så runt omkring så finns det säkert andra aktörer som också skapar värde. Och vad fyller man för funktion i ett större sammanhang? Och hur kan man då göra det lättare både för att vara en kund, alltså både att för era leverantörer att vara era kund eller deras kunder. Men också hur kan ni göra det lättare för era kunder? Och det finns en rad olika saker. Så det är svårt att svara specifikt när jag inte vet riktigt vad det är för verksamhet. Då. Mm. Man kan väl säga som så, för Manuela har en liknande fråga. Hur vet man vilka frågor man ska välja? Det finns ju några av de här vågorna som kanske gäller alla företag. Artificiell intelligens över tid kommer säkert påverka de allra flesta, till exempel. Att jobba med någon form av digital kommunikation kommer ju alla. E-handel kommer de flesta som jobbar med någon form av handel behöva gå i en sån riktning. De som jobbar mycket med marknadsföring kanske behöver automatisera den över tid och så vidare. Och vi behöver finnas i sociala medier. Samtidigt finns det ju vågor som kanske påverkar vissa branscher väldigt mycket, lite beroende på vilken bransch man är inne i. Då behöver man försöka ha koll på det. Det kan ju vara ett speciellt ekosystem som Magnus pratar om. Just för hotellbranschen, är man inne i hotellet, men då behöver man ju såklart finnas på TripAdvisor till exempel med sitt hotell och så vidare. Det finns ju ett antal olika plattformar som man behöver då ta del av för att ha liksom mesta möjlighet. Man kanske ska finnas på Booking, Trivago eller motsvarande. Sen är man då lite beroende på vilken strategi man har också, kan det vara speciella vågor som man behöver ta. Man säger att vår strategi är att vi ska vara absolut bäst på att liksom ta hand om kunden och se kunden och liksom bygga relationer om. Då kan det ju vara att man kanske både har liksom fysisk kontakt med sina kunder, men att man också gör lite av en kry, att man hela tiden finns tillgänglig via video så att kunderna kan nå en oavsett när på dygnet man har behov av att nå en.
Det skulle kunna vara en superviktig våg att ta, att man kan mötas upp i videomöten med sina kunder för att stärka upp relationen till exempel. Så att det kan vara en delfråga också. En annan fråga här är, nu ska vi se. Jag har en, jag kan hugga emellan här lite grann. För det är också en anonym som skriver här att det är svårt att hitta rätt partner. Hur ska man kravställa? Och det tycker jag är en typisk, alltså jag ser det på jättemånga ställen, att det är väldigt svårt. Det är två, ofta blir det ett kompetensgap mellan de som kan digitalisering eller den typen av företag och kanske mer så att säga, traditionella som har en annan slags domänkunskap. Och det är ett sätt är ju kanske att det finns lite olika initiativ som är från statliga håll där man försöker hjälpa den här typen av företag. Jag nämnde ju tidigare Kickstart som ett sådant exempel där man samlar fler företag i en grupp. Och det är ju samma sak egentligen med det här tillväxtverksprojektet som du kan få berätta mer om strax, Joakim. Men det är just att man grupperar företag som har samma behov, eller inte samma behov, men är intresserade av digitalisering för att sen vaska fram en handfull idéer för var och en tillsammans. Man gör det i ett workshopformat. Jag tror på att liksom hitta någon ytterligare kan vara rätt bra som man kan liksom kroka arm med. Sen är det ju svårt att kravställa om man inte riktigt vet vad man behöver och vill. Och då, därför kan det också vara bra att försöka ta del av inspirerande exempel. Ofta så finns det många kanske som är, eller ofta finns det företag runt om som inte behöver vara i samma bransch men som kan hjälpa en på vägen med inspiration. Jag kan berätta lite om Tillväxtverket också. Jag kollar på klockan 14.53. Jag tänker vi kan ta frågor fram till 14.55. Sen så behöver vi gå in i utcheckningen av Mentimeter, avslutade Mentimeter-frågor också. Lite om Tillväxtverket då. Jo, men det är ett projekt som där Tillväxtverket har fått pengar då från regeringen. Och det handlar om att helt enkelt få större fart och öka konkurrenskraften för de företag som finns på landsbygd under 15 000 personer. Det är 13 projekt tror jag som har fått pengar till det här. Vi är ett av de projekten. Och det vi då vill göra det är att vi vill försöka ta våra verktyg som vi pratade om tidigare och mognadstest och metoder och så vidare och fundera på om man nu sitter i Övik där vi till exempel samarbetar med Öviks kommun där uppe och är en småföretagare, till exempel jobbar med skönhetsvård som det var en person som träffade. Hur skulle då vi kunna skapa verktyg som stöttar den personen? Och hur kan vi också hjälpa dem som hjälper de här företagen? För då finns det ett stödsystem, det kallas ibland för främjarsystemet. Och det kan ju vara Almi eller regionerna eller näringslivsdelarna på kommunerna som då stöttar de här småföretagen på olika sätt. Så är man då en småföretagare, då kan man ju ta kontakt med sin kommun eller ta kontakt med Almi eller ta kontakt med regionerna och se vilken hjälp kan jag få. Man kan ju också få checkar ifrån digitaliseringscheckar. Jag är osäker på om det är Vinnova eller Tillväxtverket som har de här checkarna som kan hjälpa till att göra den här resan till exempel. Jag ska läsa en grej här också. Från Edvard som skriver en kommentar. Som egenföretagare skyllde jag förut på tid att bli mer digital. Nu frigjordes tid och jag fick fart. Men jag ser mer och mer möjligheter och märker att det absolut viktigaste om det finns en plan är motivation och hålla liv i den motivationen. Jag är van att de saker jag gör genererar pengar direkt så det blir läskigt att lägga så mycket tid på att göra något som förhoppningsvis ger pengar sen. Men modet behövs och motivationen. Ska fundera mer på det ni nämnde om att känna sig en del av en tribe. För det är jag ju inte, men kanske kan hitta även om jag är egenföretagare. Tack för jättebra kommentar där, Edvard. Jag tänkte att vi går över nu i några mentifrågor igen. Och då ska ni svara på den här frågan. Vad tar du med dig ifrån den här föreläsningen? Det kan vara Edvards kommentarer till exempel, eller något av de här casen som Magnus berättade om. Lägg någon minut, ni kan skicka in flera svar. Vad tar du med dig från den här föreläsningen?
Ska titta om det ramlar in några svar. Bra inspiration, intressanta exempel. Två som skrev där. Oändliga möjligheter, ser nya möjligheter. Det jag skrev i chatten. Ja. Jag är osäker på om jag hade läst det, men det kanske gjorde. Summera motivation att fortsätta resan. Ja, det var Edvard kanske. Börja med att effektivisera sitt befintliga erbjudande, sen addera mervärde. Våga kasta sig ut och känna att det är okej att surfa runt lite och våga. Vikten av att motivera personalen. Casen att det kan gå fort när man måste. Att verktygen förmodligen redan finns. Grymma case och Joakims modell och att använda nutiden till framtiden. Vikten av kreativitet och av folk som leder och faciliterar förändringsprocesser. Bra modell. Inspiration på hur andra gjort digitalt. Planera, engagera, motivera, lära, göra. Våga slänga sig ut. Härligt. Mycket bra grejer här. Tänka om, tänka nytt. Precis. 9 av 10 lösningar finns redan. Man behöver inte uppfinna hjulet om och om igen. Superbra. Tänkte jag att vi gör så. Vi går över till ytterligare då en fråga. Och då handlar det om bara att ni kan svara på frågan om ni skulle vilja ha svara på en enkät som handlar om då just mikroföretag. Då är det mikroföretag framförallt på landsbygd. Men är ni inte det kan ni jättegärna få svara ändå, för vi kan lära oss av det. Men också om ni vill testa de här verktygen när de blir klara. Och det kommer nog sannolikt då vara i höst som vi kommer ha några prototyper och några första verktyg klara. Så svara gärna på det också, så kan vi skicka ut det. Vi kommer ju också spela in den här som sagt också, och jag har mailadress på alla som är anmälda, så jag kan skicka ut länk till den här dragningen, men också då till själva föreläsningen, så att ni kan se, eller själva presentationen, så både video men också presentation, så ni kan gå igenom den. Då tror jag att vi börjar bli klara från vår del. Och jag tackar för mig. Återigen, stort tack till GoToTen för att vi fick den här möjligheten och att ni ser vikten av att stötta företagare där ute. Många har det tufft. Jag hoppas ni också kände att vi fokuserade på möjligheterna och inte bara svartmålade den fas vi är inne i. Själv ser jag jättemycket möjligheter, och vi har själva också på Dig Journey varit tvungna att ställa om snabbt. Vi ser också våra uppgifter där, och även då Magnus lite längre, krångligare e-mailadress finns med där. För den 95, den, jag ser inte den bilden, men kanske du gör. Eller kommit dit, ja, kanske du gör. Ser bara frågan i bilden där. Okej. Har du inte delat den? Jag trodde att jag hade delat den. Nej, du har nog inte delat. Det står frågor hos mig i alla fall. Okay. Men det har vi sen i presentationen också, kontaktuppgifter. Jag skulle vilja säga en avslutande sak också, och jag tror att det är lite som vi hade som, eller vi hade som tema det här med tillsammans, eller snarare samarbete. Är det någonting vi ska göra, det som alla säger också, det är att vi behöver samarbete för att klara de här tiderna. Och det gör mig hoppfull på det sättet att är det någonting vi har som jag tycker är en absolut styrka i den här, i det här landet, egentligen kanske i Norden, men i synnerhet i Sverige tycker jag, så är det en fantastiskt fin samarbetskultur, och det är den vi ska värna om. Kopplat med digitalisering så har vi en, tror jag, en jättebra möjlighet att ta oss stärkta ur detta. Även om det är väldigt tufft just nu, så kommer vi kunna ta oss stärkta ur det här, och även i det andra steget då, som Joakim berättade om tidigare, var väldigt framgångsrika. Så jag vill också passa på att tacka så mycket och tacka GoToTen också för möjligheten att hålla föredrag. Så kom ihåg exemplen, inspireras av dem. Tänk på hur ni kan kombinera förvaltning och innovation. Tänk på att ni behöver identifiera er förändring, ni behöver engagera människor, ni behöver lära er mer och ni behöver göra saker. Och sen så ska vi se till att göra det här tillsammans, som vi nu gjorde, du och jag Magnus, och som vi gjorde tillsammans. Mm. Ha en riktigt bra helg allihop. Vi ska försöka hedra tiden, vi har dragit över med 1 minut. Stort tack allihopa. Tack så mycket.